I den här uppgiften så har du ett fordon P som befinner sig 50 meter efter ett fordon F. Och det här fordonet P påbörjar då i det ögonblicket en omkörning. Och sedan har jag ritat en bild som visar när omkörningen är avslutad. Då befinner sig fordonet P 50 meter före fordonet F. Och sen här har jag ritat i den här lilla rutan vilken fart fordonet P har och vilken fart på fordonet F har. Och i A-uppgiften så ska jag visa att fordonet P kör 125 meter längre än fordonet F under omkörningen. Och då tänker jag mig så här att för att fordonet P ska hinna i kapp fordonet F så måste fordonet P köra 50 meter längre än fordonet F gör. För även om att fordonet F tar sig framåt så måste fordonet P ta sig fram mycket snabbare. Så därför kommer fordonet P att hinna tillryggalägga en mycket längre sträcka än vad fordonet F gör på samma tid. Så när den främre kofångaren i fordonet P har hunnit ikapp den bakre kofångaren i fordonet F så måste fordonet P ha kört 50 meter längre. Så då har jag 50 meter där. Sen så kommer det här fordonet P att förflytta sig längs fordonet F och i ett annat ögonblick så kommer fordonet P att befinna sig främre kofångare och främre kofångare kommer att vara i en linje med varandra och då har fordonet P ytterligare förflyttat sig 20 meter till framför. Och så sen i nästa skede så kommer fordonet P att förflytta sig förbi fordonet F. Och då kommer den bakre kofångaren i P att vara i jämnhöjd med den främre kofångaren i F. Och då kommer det fordonet P att ha förflyttat sig ytterligare 5 meter. Och så sen avslutningsvis så har jag när jag får den här öppningen då mellan bilarna och den är 50 meter. Och det blir då 125 meter. Man kan lösa det här på lite olika sätt och det här var ett sätt då. B-uppgiften. Så ska jag beskriva hur lång tid och hur lång sträcka använder P för den här omkörningen. Och då tänker jag mig att jag sätter då hastighet. Jag börjar med det. Kan skriva det här borta. Så tar jag inte så mycket plats. V är lika med S genom T. Och så bryter jag ut S-et. Och det betyder att S är lika med V gånger T. Och då är det så att den sträcka som fordonet P tillryggalägger. Det är ju då... Jag skriver då S med ett litet index P här. Det är detsamma som den hastighet som fordonet P har multiplicerat med den tid det tar för fordonet P att tillryggalägga den där sträckan. Och så sen så tittar jag på hur långt fordonet F hinner åka på samma tid. Och fordonet F, det blir då sträckan för fordonet F är detsamma som hastigheten för fordonet F multiplicerat med samma tid T. Och nu är det så att det här fordonet P kommer att tillryggalägga en längre sträcka än fordonet F. Så jag vet det att sträckan fordonet P tillryggalägger är det samma som sträckan fordonet F tillryggalägger plus den här skillnaden i väg som fordonet P tillryggalägger under den här omkörningen som är 125 meter. Så jag skriver plus 125 där. Så.
Och nu så tänker jag mig att jag vill göra om mina hastigheter. För nu har jag hastigheten här i kilometer per timme och jag har tiden i sekunder. Och då är det praktiskt att göra om hastigheten så att jag får hastigheten i meter per sekund. För den här omkörningen vet jag av erfarenhet, den tar inte flera timmar. Utan de flesta av er har suttit i bilar och de flesta av er har varit med om en omkörningssituation och den är över på ett antal sekunder. Så därför är det praktiskt om den här tiden är angiven i sekunder. Så jag börjar att göra om hastigheten för fordonet P. Det var 81 kilometer per timme. Och om jag tar och dividerar 81 med 3,6 så får jag hastigheten i meter per sekund. Så om jag kan skriva det 81 dividerat med 3,6. Då får jag det till 22,5 meter per sekund. Och så sen tar jag för fordonet F och gör samma sak. 63 kilometer i timmen. 63 kilometer per timme. Och så sen gör jag om det till meter per sekund på samma sätt. 63 dividerat med 3,6 är lika med 17,5. 17,5 meter per sekund. Och så sen så har jag då den här likheten som jag plockade fram tidigare. Att sträckan för fordonet P är detsamma som sträckan för fordonet F plus 125 meter. Och istället för SP så sätter jag in hastigheten som fordonet P har multiplicerat med tiden. Och hastigheten den är 22,5 meter per sekund. Så jag får 22,5 multiplicerat med tiden. Det är lika med hastigheten för F. Sträckan för F som är VF gånger T. Och VF är 17,5. 17,5 multiplicerat med samma tid plus 125. Och så sen ser jag då var någonstans har jag flest T och det är på vänster sida. Så det jag gör då det är att jag tar och subtraherar med 17,5 T. Så jag tar minus 17,5 T här. Minus 17,5 T på den sidan. Och då får jag tar och delar, fortsätter där uppe till höger, så får jag 5 stycken T är lika med 125. Och sedan dividerar jag då med 5 på båda sidor. Så jag tar och delar med 5 på vänstersidan, delar med 5 på högersidan. Så då får jag att T är detsamma som 125 dividerat med 5. Det är detsamma som 25 sekunder. Så det jag vet då det är att omkörningen tar 25 sekunder. Och den sträcka då som fordonet P hinner under den omkörningen då. Så skriver jag SP då. Då tittar jag på det sambandet jag hade. Det är detsamma som den hastighet som fordonet tar, alltså 22,5 meter per sekund. 22,5 multiplicerat med tiden som är 25. Och då får jag det till 562 meter. 562 meter. Så tittar jag på antalet värdesiffror och det är 2 stycken. Så alltså fordonet hinner 560 meter när jag har avrundat med korrekt antal värdesiffror. Och så skriver jag ett svar som avslutning på det här då. Svar. Omkörningen tar
25 sekunder och fordonet P hinner under den tiden 560 meter. Så där är svaret på uppgiften.